1640 meter i loppet. Och vi kommer iväg i det första försöket. Galopp blir det för nummer 5, Luthor Express. Favoriten kommer iväg felfritt och är nu näst sist i klungan. Det är nummer 1, Lord Row, som är i ledningen. Har på utsidan nummer 2. Så galopperar då nummer 10, favoriten Union Sundby. Som andra häst följer sen nummer 2, Mike Tilly. Nästan ut som de krokade ihop lite där, favoriten. Det är alltså nummer 1, Lord Drew, i ledningen. Och vi kör upp mot de första 500 som går efter 1.23. Då kan ni tänka er hur banan är när vi alltså kör ett 1600 meters lopp. Nummer 2, Mike Tilly på utsidan. Där bakom följer sen nummer 9, Hiroshim. Som på utsidan har nummer 8, Hackefri. Tredje paret invändigt är det sen nummer 5, Luthor Express, som har nummer 4, Snack Martini, på utsidan. Nästa par invändigt, nummer 6, Nancy McKinney. Nancy McKinney har nummer 12, Sobel Tangens, på utsidan. Försöker favoriten en attack nerifrån kön. Det är nummer 2, Mike Tiller nu, som drar upp tempot. Första varvet gick 22,5. Ska verkligen favoriten nummer 10, ingen Sundby nå fram här? Det är svårt att tänka med 500 meter kvar när banan är så fruktansvärt tung. Det är nummer 4, Snack Martini, som försöker en attack ut i spåren. Det är nummer 1, Lord Rose, som drar. Nummer 2, Mike Till, har lite svårigheter där. Torben Jansson får jaga på lite grann. Nummer 1, Lord Rose, fortfarande i en längs ledning in på upploppet. Men det kan komma ihåg, banan där inne är tung, så rätt för det så tar det tvärstopp. Men när det är 140 meter kvar så håller han tempot bra. Mycket, mycket bra till och med. Och kommer att klara av det här. Nummer 1, Lord Drew, och Jim Frick, som står i 10 gånger pengarna. Så det börjar alltså med en liten rensare i den första V65-avdelningen. Ja, det kommer nog bli flera sådana här lite sensationer idag, som ni ser hur banan ser ut. Nummer 1, Lord Drew, och Jim Frick blir årets första V65. Är 28,77 miljoner kronor. Och det är 334 100 system och det är 238 150 stycken kuponger. Och det är nummer 4, Snabbstjärn, som är snabb ut. Men hans nästa utslag från Vega galopperar. Nummer 1, Skogsmulle, försvarar sitt innespår. Snabbt upp i ryggen på Skogsmulle är nummer 7, Pilo Pirat. Så är det nummer 3, Svintull, ut i tredje spår. Bakom där följer sen nummer 6, Vinjol, före nummer 2, Slogman. Werner har också kommit mycket snabbt fram i det tredje paret. Utvändigt sitter han. Han har nummer 5, Gyllsol, på utsidan. Nummer 1, Skogsmulle, alltså i ledningen, har på utsidan nu nummer 3, Svintur. Svinten avslutar fältet, ungefär 1,5-2 längder fram till nummer 10, Ösbuvira. Första 500 kör vi där, som går efter 36, sa jag nästan, 35,5. Bakom ledare duon följer sen nummer 7, Pilo Pirat, som har 4, Snabbstjärn, på utsidan. Därefter följer sen nummer 2, Slogman, och nummer 9, Werner. Så ger sig nummer 10, Ösbuvira, ut i spåren, och då svarar direkt nummer 9, Werner. Där bakom följer sen också nummer 8, Mureno. Svårigheter har faktiskt Vinter. Han har väldigt jobbigt längst ner i kön på den här tunga banan. Det är Werner, nummer 9, som är på väg fram mot den ledande nummer 1, Skogsmulle. Första varvet 35,5. Det är Werner som är på väg att kunna överta ledningen när vi ska börja sista varvet. Vi gör det där. Då är det nummer 9, Werner, i ledningen. Utvändigt är det nummer 8, Mureno, som följer på. Bakom följer sen nummer 1, Skogsmulle, med nummer 6, Vinjol, på utsidan. Tredje paret invändigt är det nummer 7, Pilo Pirat. Som utvändigt, om säger nummer 4, Snärtstjärn. Och så utvändigt i tredje spår nummer 10, Ösbuvira. Jag undrar om de där tredje spåren spelar så stor roll. För jag tror inte att det är, jag tror nästan att det är lite lättare där ute.
galopperar nummer 2 Slogman. Svinten följer nu upp som i ryggen på Ösbuvira. Nummer 10 ut i tredje spår. Werner nummer 9 drar undan. Vi ser hur fort de första 500 på sista varvet har gått. Vi har kört dem där. Och de går på 35,5-36. Jag tror faktiskt att den här Pilo Pirat nummer 7 har krafter kvar. Och det kan faktiskt komma loss där nu som tredje häst invändigt. För det är väl den som inte har behövt gjort någonting knappt i loppet. Men det är fortfarande då nummer 9 Werner, det är nummer 1 Skogsmulle. Så är det då nummer 7 Pilo Pirat som tar upp jakten på Werner Svinton. Ja, han har svårigheter fortfarande där nere i den tunga banan. Det är Werner och det är Pilo Pirat. Werner som har 140 meter kvar kommer att greja det här. Och det betyder att Jim Frick vinner dagens andra V65-seger. Den här Werner nummer 9 som blev utsedd till årets häst bland de kallblodiga. En häst som har verkligen imponerat och verkar bara bli bättre och bättre. Starkt av denna unga Werner att vinna trots tillägg på denna tunga bana. Werner får ett par klappar utav Jim Frick efter att han vinner V65-2. Och utan tvekan att Werner kommer att dominera den kall i 3,20. Och även favorit när det gäller V65-sträcken 175 000 på sig. Vad konstig start tycker jag. Oj, det var en mycket understart galopp direkt för nummer 1 Mowgli Prof. Det är nummer 7 Bow Spirit till ledningen före nummer 6 Plain Jatsi. Därefter följer sen nummer 2 Bye Bye Ross. Invändigt sen nummer 8 Casanova Fri. Favoriten hamnar ute i tredje spår, nummer 5 Bon Vivant. Så följer också Shaquille Gwyn, nummer 3. Liten lucka till nummer 4 Ivano Gavillo. Där kör vi där som går på 20,5 ungefär på nummer 7 Bow Spirit. Bakom följer sen nummer 6 Pagnet Jatsi med nummer 5 Bon Vivant på utsidan. Sen är nummer 8 Casanova Fri invändigt i det tredje paret. Har utvändigt om sig nummer 2 Bye Bye Ross. Hans CV följer sen upp nummer 9 i det fjärde paret invändigt. Har snett utanför sig nummer 3 Shaquille Gwyn. Så följer också 4 Ivano Gavillo. Och där bakom sen nummer 10 Step Proud. Och nummer 1 Mowgli Prophet är långt ner i kö. Första varvet på 20,5. Jag vet inte alls om det är snabbt eller inte. Om vi kommer att ta emot till slut. Bow Spirit nummer 7. I ledningen har tryck nu ifrån nummer 5 Bon Vivant. Det är Bye Bye Ross nummer 2 där som följer med i det andra paret utvändigt. Så är Shaquille Gwyn mycket trött. Det är då Ivano Gavillo nummer 4 upp som tredje häst utvändigt. In på upploppet Bow Spirit och det är Bon Vivant på utsidan. Bow Spirit är klart grepp när det är 140 meter kvar. Och han kommer bara att glida undan. Det är starkt gjort utav nummer 7 Bow Spirit som vinner V65-3 efter att ha ledit från start till mål. Där går alltså nummer 7 Bow Spirit och Lasse Lindberg i mål och man avslutar de sista 500 efter 1,18. Nummer 7 Bow Spirit gör sin första start i gulddivisionen och fullständigt utklassar sina konkurrenter. Han vinner före nummer 5 Bon Vivant och trea nummer 6 Pine Lane Jatsi. Även favorit när det gäller V65-sträck 185 000-sträck. Två omstarter har haft, nummer 1 Lex Gasso och nummer 6 Elisabeth Fri har orsakat dem. Där kommer vi iväg och det är nummer 6 Elisabeth Fri som är mycket snabb ut. Galopp blir det för nummer 10 O.N. Metall. Så följer som andra häst nummer 7 Sharp Walk invändigt och nummer 1 Lex Gasso. Utifrån är det sen nummer 4 Armed Robbery upp som tredje häst. Galopp blir också långt ner i kön för nummer 9 Santis Boy. Just
Gustavo L galopperar också nu in i första kurvan. Det är då istället nummer 7 Sharp Walk till ledningen och man kör första 500 efter 1.24. Där bakom följer sen då nummer 6 Elisabeth Fri med nummer 1 Lex Casodo som glider ut från innerspåret. Bakom där sen nummer 12 Mr. Drew Junior. Invändigt där sen nummer 4 Armed Robbery. Och den utanför den snett utan nummer 2 Yankee Zoo. Sen följer invändigt nummer 9 Santis Boy. Santis Boy har snett utanför sig Kabamus. Följer då Gustav L upp invändigt i det femte paret. Bakom den nummer 11 Abel Girl. Så följer också då nummer 8 Mr. Big Bay. Och så avslutas det med OM Metall nummer 10. Ja, första varvet går efter 1.27. Ja, jag förstår att det är ingen som vill ge sig iväg. För det måste vara svårt både att se när man ger sig iväg ut i spåren utav all sprut. Nummer 7, Sharp Walk, igen längs ledning före nummer 6, Elisabeth Fri. Det är nummer 1, Lex Gasso, som får trava snett utvändigt i det andra paret. Mycket, mycket lugnt tempo där framme. Nu kommer första attacken, nummer 8, Mr. Big Bay som ger sig iväg. Och kommer faktiskt fort fram. Vi börjar sista varvet där med nummer 7, Sharp Walk, utvändigt om den. Nummer 1, Lex Gasso i tredje spår. Nummer 8, Mr. Big Bay. Invändigt följer sen nummer 6, Elisabeth Fri. Elisabeth Fri har snett utanför sig. Nummer 12, Mr. Drew Junior som faktiskt kan bli fast där i andra paret genom att Mr. Big Bay ligger kvar där ute. Det följer invändigt nummer 4, Armed Robbery. Ja, Mr. Big Bay, han var trött bara på den där lilla rusningen 500 meter i loppet. Tredje paret utvändigt nummer 2, Yankee Zoo. Fortfarande nummer 7, Sharp Walk. Med Elisabeth Fri i ryggen. Första 500 på sista varvet gick efter 24. Nummer 1, Lex Gasso. Kommer attack ifrån Mr. Drew Junior som går fort i det här läget ut i tredje spår. Bakom sitter fortfarande Elisabeth Fri. Där också nummer 4 Arn Robbery som arbetar sig fram, men det är fortfarande Sharp Walk. Det är Lex Gasso på utsidan. Så kommer också Arn Robbery. Det här kommer det bli hårt på mållinjen. Och så är det så smutsigt så jag kan knappast se skillnaden på hästarna. Men det är nummer 4 Arn Robbery som har backat sig loss. Ja då. Det är det. Nummer 4 Arn Robbery och Ulf Olsson som vinner efter att ha fått en smygresa invändigt. Lucka runt sista kurvan. Nummer 4 Arn Robbery och Ulf Olsson vinner V65-4. Ulf Olsson som utsåg till årets komet 1990 bland tränarna vinner före nummer 1 Lex Gasso och trea nummer 4 har orsakat en omstart. Det gör han inte den här gången och nu blir det jag om ledningen mellan nummer 3 Rapid Bowl och Shibur, men det är nummer 1 Spralljack på insidan till ledningen först. Bakom följer sen nummer 8 Park Avenue. Eller Race Avenue ska jag säga. Så följer då utvändigt till det tredje paret nummer 2 Direktör Japp. Ja, nummer 1 Spralljack tar emot favoriten nummer 3 Rapid Bowl. Galopp för nummer 4 Ideal De Pim. Bakom följer sen nummer 8 Race Avenue utanför den Shibur. Därefter sen också nummer 2 Direktör Japp. Och så trycker de på där framme. Den här nummer 1 Spralljack vill inte släppa ledningen. Jag har faktiskt 18,5 de första 500. Det var den snabbaste öppningen där. Så kryper då Rapid Bowl ner i ryggen på den ledande Spralljack. Och då är det Shibur som glider upp på utsidan. Och då istället så släpper... Ja, han försöker svara ändå med den här nummer 1 Spralljack Anders Lind. Men där ger han sig. Då är det nummer 5 Shibur i ledningen. Och första varvet kör vi
Där ska den pålen ligga och då går det på 1.20. Nummer 1 Spraljak följer bakom, sen invändigt nummer 3 Rapid Bowl, så på utsidan nummer 2 Direktör Japp. Nästa par invändigt nummer 8 Race Avenue med nummer 9 Edwin Ross på utsidan. Så följer också Santola Jon nummer 6 invändigt i det femte paret, tar utanför sig nummer 10 Crisp. Så avslutas det då med nummer 12 Speedy Magnum och nummer 11 Edvard Kelder. Favoriten sitter nu hermetisk fast invändigt i det tredje paret. Torbjörn Jansson då som har hamnat i positionen snett utvändigt, han kör inte nu fram för han tycker att det är bättre att han ser till att han har favoriten fast i det tredje paret. Chibur nummer 5 i en längs ledning före nummer 1 Spraljak. Nummer 2 Direktör Japp där, snett innanför den är det då nummer 3 Rapid Bow. Första 500 och sista varvet gick inte fortare än 24,5 då. Men det är Chibur, det är Spraljak. Chibur drar nu undan. Så glider Spraljak ut ifrån innerspåret. Och försöker även Rapid Bowl nummer 3 ta sig ut där på Direktör Japp. Direktör Japp som tröttnar. Och så in på upploppet Chibur. Det är Spraljak och så är attack då ifrån nummer 3 Rapid Bowl. Det är Chibur som är trött där framme men han har fortfarande den där längden. Det är Rapid Bowl nummer 3 som närmar sig hela tiden. Chibur har greppet. Stig Johansson måste bana på honom men han kommer inte att klara av där. Utan det blir nummer 3 Rapid Bowl som fick den där luckan när det var då 250-300 kvar. Nummer 3 Rapid Bowl får luckan 250 meter kvar. Nummer 5 Chibur, han trampar vatten. Ja, för där på innerspår är klart mycket blötare än vid spår 3. Alltså Rapid Bowl före nummer 5 Chibur och trea blir nummer 1 Spraljak. Oddset 2.46, platserna 17, 22, 27 och segertiden 1.22,7. Värdet då på V65 efter 5 avdelningar, 1-kronaspelet 8673 och på 70-öresalternativet 6071 kronors värde. V65-6, dagens dubbel 2, distans 2140 meter. Favorit nummer 12, Västerbro Gracias, som står i 4 gånger pengarna. Och nu vill jag lova att nu är det smutsigt där. Galopp blir det för nummer 2, Abel Bell. Galopp också för nummer 5, Jaspis Pinell. Det är nummer 7, After Mintelien. Galopp också för nummer 9, Queen Quatrine. Snabb start ifrån nummer 14, Smoke Puff. Tredje häst invändigt nu, nummer 3, Joe Boxer. Den fjärde häst är invändigt nummer 1, Big League. Som på utsidan har Gordon Mick, nummer 13. Det är Queen Quatrine, nummer 4, som har hamnat ut i spåren. Så övertar då Smoke Puff ledningen. Han stod 20, så hans öppning blev på 19,5. Så följer då After Me, nummer 7, som andra häst har nummer 4, Queen Quatrine på utsidan. Nummer 12 Västerbo Gracia som ger sig iväg. Ut i tredje spår. Men det är nummer 14 Smoke Puff i ledningen. Vi ser då första varvet har vi kört. Där hittar vi en poly. 20,5 då på Smoke Puff. Nu har då nummer 12 Västerbo Gracias kom upp på utsidan bakom efter After Min med 4 Queen Quatrine. Så tar sig nummer 3 U-boxer upp som fjärde häst. Bakom den är det Gordon Mick. Invändigt om den är det Fred Stamor nummer 6. Så ger sig Mattis Padd nummer 11 i väg ifrån kön. Den drar han med sig då. Jo, det är Jaspis Pinell som efter galopp försöker följa med där. Fältet avslutas sen utav Sonki Junior och Flavius Bak. Smoke på fortfarande. Västerbo Gracias på utsidan. After Min följer bakom och sen är det då Joe Boxer. Nummer 3 i det andra paret utvändigt. Första 500 på sista varvet gick efter 24.
Mopuff drar fortfarande. Västerbo Gracias försöker följa After Mean sen också där bakom, men det är Mopuff fortfarande. Flavius Bar tycker jag ser ut som att han vill försöka en attack långt ner, men det är väldigt väldigt långt fram till den här nummer 14 Mopuff som verkligen håller undan och glider undan och på den här, gör mycket stark lopp på den här banan. För tänka att det är en 5 sekunder tung minst nu, och han stod i alla fall med 20 meters tillägg. Nummer 14 Mopuff avslutade veckans V65 med att vinna en imponerande seger där det övriga fältet var otroligt trötta. Nummer 14 Mopuff och Jouko Pärsänen vinner V65-6, vinner före nummer 12 Västerbo Gracias och trea nummer 7 After Min. Oddset 7,91, platserna 26, 19, 74 och segertiden 1,22,7. Dagens dubbelkombinationen 3-14 ger oddset 19, 0,